Okej, mitt i alltihopa så hann vi med en lunchklubb. Både du och jag har varit med på andra sändningar här idag. Den senaste blev lite lång. Men det är som vanligt när det är Linus och Förbergstrand och alla möjliga med. Och inte minst vi själva då som inte kan hålla käften. Eller hur? Ja, men det här är intressant. Alltså det har tagits ett initiativ till en nordisk fredsallians. Och det var då ett möte 6 november. Och det var 60 olika delegater från 40 olika nordiska fredsorganisationer då ville bilda en allians för att verka för att med gemensamma krafter underlätta för en sån här organisation ska komma till stånd. Man kallar det för Nordisk fredsallians. Just det. Ja, men kör vidare där. De planerade. Ja, nej men alltså, nej men det är ju så va, och det är ett bra initiativ va, och jag vill inte, och jag tror inte du heller Håkan, vill liksom sätta på sig den här koftan då, som heter olyckskorpar va, att man liksom ja, det ska det gå, det förstår man att det kommer ju kriga mot varandra. Alla grepp som är vars syfte är att främja fred och inte krigshetsa. Nu är det många som tror då att NATO-medlemskapsansökan och liknande skulle vara en sorts fredsinitiativ, va? Vilket ju inte jag tror inte du heller Håkan anser att det är, utan det är en krigshetsarorganisation. Ja, ja. Då allt som då kan bidra till att hävda en motsatt uppfattning och inte minst förankra bland folk, eller kanske till och med få upp förankringen som redan finns hos folk till en fredsorganisation istället va. Och hade det varit så va, så tror jag inte att man hade velat gå med NATO exempelvis va. Men den här, det är 40 stycken, inte mindre än 40 stycken lokala då, och man kan kalla för fredsorganisationer va, inom då Skandinavien och Finland, och ja, och det man pratar ju liksom om nedrustning och också att skapa en kärnvapenfri zon då, som man har gjort, trodde jag redan fanns, men det visar sig kanske inte är så. Nej. Men ja, lite så va. Ja, jag ser det här som positivt. Och det tråkiga med krigsalliansen NATO, det är ju att det är vapenindustrin som styr det här va. Det har vi talat om i tidigare program, du och jag. De har ju hylldatum va, bäst före datum, de här vapnen, de måste förbrukas, annars är det en investering som är bortkastad för stora börsbolag och inte minst Wallenberg då. Så att det här är jättekul, och jag hoppas verkligen det blir bra. Och vi kan tillägga, vi lägger länken till artikeln där det också finns kontaktuppgifter till en person som samordnar det här initiativet. Så att, och det är ju så att det finns ju existerande olika organisationer då, du nämnde 40 stycken och det är väl där det är va, men det finns även lite mera högt uppsatta organisationer som Nordiska rådet, Nordiska ministerrådet, Östersjöstatsrådet och Arktiska rådet och andra institutioner som så att säga kan ingå i det här. Jag tror framförallt så handlar det om att de här du nämnde just va, det är de man kommer skjuta in sig på i det här nordiska fredsalliansen. De här råden som du nämnde va, att det är de man måste alltså pusha på, som är, kan man väl kalla det för, officiella då, eller etablerade då remissinstanser och så vidare va. Just men de här så kallade remissinstanserna va, det är oftast bara för de som har en bakomliggande, i mitt tycke, ondskefull agenda. Då vill man gärna hänvisa till någon sorts organisation eller en ja, och så vidare. Jo, men där sitter representanter för makten va? Ja, precis va. Ja.
Och jag är medlem i Svenska Freds, för jag tycker de har gjort något bra. Det är en av de få mellanstatliga organisationerna som jag överhuvudtaget kan ha någon sympati för. Mm. Och de gjorde en ganska rolig grej i samband med just det här med kriget i Ukraina och NATO och snacket och allt det där. Genom att ha en omvänd Black Friday. De säljer nu sina t-shirts för fred på jorden och allt vad det är. För dubbla priset, för att då kan man stötta saken. Ja, jag gick in och beställde en t-shirt för dubbla priset där. Då kan de andra gå och köpa en tv på Mediamarkt för halva priset. Det skiter jag i. Det är oväsentligt. Bara som en liten markering. Helt rätt, va? Och då kommer ju dessutom den här sammanslutningen, då kommer jag ha ett seminarium i Danmark där jag bor. Wow, fast jag bor på en ö som kommer bli en egen enklav så småningom. Jag kommer inte se till det. Men okej, Danmark den 14 till den 16 juli nästa år, 2023. Där kommer man ha ett, det ska bli spännande, va? För att här pratar man ju då, som du nämnde själv här nyss, att kärnvapenfria zoner, va? Mm. Och att minska rustningen, va? Och det handlar ju om då säkerhets- och militär, alltså freds- och säkerhetspolitik, tror man använder som uttryck. Ja, och det, man kallar det för ett nordiskt fredsseminarium då, som ska äga rum i Danmark. Och då kan man ju liksom dra lite paralleller till de andra internationella mötena där man bara diskuterar hur vi ska kriga. G20-möten och den här Sharm el-Sheikh i Egypten, hur man ska förstöra klimatet eller... Ja, jag förstår inte. Ja, den var träffsäker. Jag skrattar. Man ska inte skratta egentligen, va? Men den passusen där, Håkan, den var jävligt träffsäker. Där man pratar om hur man ska kriga. Den var riktigt bra. Och det är precis så som det funkar hittills idag bland de som sitter och styr och ställer och bestämmer, va? Mm. Och det ska vi ta ur dem. Så är det. Ja, det blir spännande att se. Jag kommer att försöka följa det här så mycket som möjligt och heja på de här. Jag kommer att ta kontakt med den här personen också och se om det är någonting man som individ kan göra eller hjälpa till med på något sätt. Kanske det vi gör nu är ju ett sätt att naturligtvis ta upp ett sånt här ämne på vårt program som ju fortsatt är väldigt välbesökt. Vi fick igen så här flera tusentals tittare, även det vi gjorde igår och i förrgår och dagen innan det och så vidare. Så det är helt fantastiskt. Vi ligger uppe på vissa fall en 6-10 000 visningar. Så det är ju spännande att vi kan sprida information som faktiskt når ganska många. Det är vi glada för. Sorry, jag tog bort det här. Min fru la inte vederspisen som skramlade, så jag mutade mig själv. Men det är som du säger, va? Och det är jättekul att det är många som tittar på oss. Och att det, tydligen då tycker de att vi har någonting att tillföra som kan vara lite intressant. Och det är skoj, tycker jag. Verkligen skoj. Jag säger bara tack. Och vad roligt. Vi ska ju säga det också att visserligen så gör vi de här inspelningarna relativt spontant. Mm. Men det föregås ju av en hel del research. Alltså vi tittar på saker och ting som dyker upp och mycket sökningar och mycket kontroller och sådär. Är det här verkligen sant? Det är så tyvärr man får sortera idag. När man går in på mainstream media så finns det inte en suck i helsike, höll jag på att säga, att ens veta om de, vad de ljuger om är ljug eller om det är någonting som är på riktigt. Det är oerhört svårbedömt. Så där får man också lägga in en brasklapp då, att det här har vi hämtat från News Voice. Och jag utgår ifrån att det här är sant, va? Vi lägger med en länk också till News. Ja, vi lägger en länk till den här artikeln. Och där finns det också ytterligare några länkar till kontaktpersoner och så vidare. Va? Men det är som det som precis som du säger, Håkan, va? Att
Alltså, man lägger ju ner, liksom. Jag lägger ner, jag ska inte överdriva, men jag lägger ner i alla fall en timme om dagen på att scanna av då. Vad finns det för intressant idag? Vi tar inte med i vårt program det vi själva tycker kanske inte matchar fullt ut vad vi anser är att är värt att ta upp i vårt program. Och det är kanske därför vi har ganska många då, tittare och sådär. Ja, framförallt så försöker vi ju hitta de saker som vanlig media inte belyser. Utan det blir ju oftast en skanning av de så kallade fria medierna. I en del fall så får jag något tips via Twitter, Facebook eller någonting som man då kan gå vidare och undersöka lite närmare. Och det föregås ju av att man får söka, man får titta på lite olika håll och sådär. Och så kanske man kommer fram till att det här verkar vara det som stämmer med genomsnittet av vad som sägs om olika saker. Det är mycket tyckande i media och vi är väl färgade på något sätt också när det gäller det går ju inte liksom att vara helt opartisk när man själv har en åsikt om saker och ting, men nej, men det handlar ju liksom om att vi delar ut vår åsikt och sen handlar det om att de som då tycker att den här var intressant åsikt att lyssna på. Det, man kan ju tycka att det är intressant att lyssna på Aftonbladet och Expressen. Men det kan det vara, det kan det vara ibland, absolut. Ja, men alltså för mig är det mest intressant och det finns, ibland glimmar de till va? Men det är ganska sällsynt vad gäller för mig intressant artikel. Men däremot så är det bra att veta vad de ljuger om också. Ja, vi ska inte sitta här och spotta på dem bara va, men de flesta som kikar på oss då, de, och lyssnar på oss, de vet ju vad det egentligen handlar om. Ja. Men vi försöker ju ändå, tycker jag, gallra ut det som då som är som är lite extra. Det de inte visar och i alla fall inte visar alltså djupet i, alltså ta det här med vindkraften exempelvis. Ja, det är för eller emot och så vidare. Men vi har ju ändå, vi är inte färdiga där än, men det handlar ju ändå om liksom, ja, men okej. På vilket sätt förorenar vindkraften? Alltså att man går vidare. Mm. Och det gör ju oftast, tyvärr, inte då mainstream media, va? Nej. Vi har ju varit inne på det tidigare. De är ju tyvärr väldigt styrda, va, av sina redaktionschefer och ovanpå det då stora ägare som bestämmer vad de får skriva och inte får skriva. Jag anser att journalistkåren i Sverige, de är belamrade med någon form av munkavle helt enkelt. Så att jag tror säkert att de flesta som arbetar som journalister, de har en önskan om att bli en ny Janne Josefsson eller någon annan typ av grävande journalist, men det är väldigt svårt i den miljö de befinner sig i, va, med toppstyrning. Och för att det kan de aldrig bli. Det kan aldrig bli. Nej. Han jag menar, SVT är ju under all kritik. Alltså 9 miljarders bygge som sysslar med propaganda. Och alltså sanningshalten i en rapportsändning, den är lika med noll. No. Det är fruktansvärt. Alltså. Det är så dåligt så att herregud, va. Ja, det är förfärligt att säga, va, men jag håller med till 100%. Va? Den är lika med noll. Man kanske kan hitta spår av sanning, men då får man använda förstoringsglas, mikroskop och massa andra instrument för att försöka få fram då, vad kan eventuellt vara sanning av det här. Det är så jävla korrupt så det bara kan bli. Va? Ja, men okej, Håkan, vad fan. Det här var i alla fall det här ämnet idag. Va? Och, ja, det var dagens ämne. Ja, fredsseminarium. Alltså, ja, nordisk fredsallians. Det känns ju som en frisk fläkt i alla. Ja, jag tycker det. Ja. Ge dem en chans, säger jag. Ge dem en chans. Jag ser problemet givetvis med att det är så många olika organisationer. Men man ska inte liksom dissa någonting för att ge det en chans, som du sa. Det känner jag för, verkligen. Ja, man behöver inte gräva ner sig i detaljer, va? Alltså, var ska vi dra gränsen för hur många bomber vi kan exportera till det och det landet, va? Utan
Låt oss hålla oss då till de övergripande frågorna, va? Som exempel, vi ska gå med NATO eller inte, va? Mm. Eller Sverige i alla fall. Och en del andra, ska vi ha en vapenindustri överhuvudtaget? Ska vi exportera överhuvudtaget vapen? Va? Inte vilka vapen, utan överhuvudtaget. Alltså, så. Och ja, det tror jag, det får vi se om de klarar av. Jag tror att det finns en viss möjlighet. Om de inte håller sig till de här, att de inpinkade revir, va, i detaljer. Ja. Utan att man faktiskt, jag tycker det är värt att uppmärksamma. Och det har vi gjort nu i vårt lilla lunchklubb här. Jag tycker det. Jag har en annan tanke också, att vi kan ge Wallenbergsfären en chans, och de har ju fantastiska fabriker som i stora delar bara tillverkar vapen. BAE Systems och Saab Ordnance och allt vad de heter, ABB och så vidare. Ja, men gör en fredsomställning. Många politiker pratar om en grön omställning som är fullständigt utopisk, va? Som ju egentligen bara syftar till att göra folk fattiga och utan el. Medan då, vi ger Wallenberg en chans nu, ni får ställa om. Sluta tillverka kanonrör och raketer och bomber med Raytheon i USA och allt det där. Ericsson till exempel, sluta leverera elektronik till Patriot-robotarna och HIMARS-systemet som dödar folk. Och så tillverkar ni dammsugare istället eller något annat trevligt, så får ni tjäna pengar fast inte med krig. Det är mitt förslag. Nej, och inte bara dammsugare. De kanske kan göra en så kallad grön omställning, va? Vi vet ju det här med luftvärmepumpar, va? Att man plockar energi ur luften istället för från vattenfall eller kärnkraft och liknande, va? Skapa system som vanligt folk kan tjäna pengar på genom att inte hamna i klungna på globalisternas globalistmaffians så att säga, plan på att plundra folk på pengar för att höja då energipriserna hit och dit, va? Det finns ju mycket som helst. Det finns innovationer som ännu inte har sett dagens ljus, va? Som ändå finns på ritbordet, va? Satsa på det. Jag håller med Håkan. Gör det. Det är tipset till Wallenberg. Vill du göra något gott för folket, vanligt folk, alltså inte ni själva som är släktingar med Wallenbergsfären, utan vanligt folk, vill du göra något bra för dem, va? Se till att lägg ner vapenfabrikerna och använd den tekniken, använd de ingenjörerna till att konstruera system som gör att livet blir lättare för vanligt folk att överleva trots globalisterna. Exakt. Ja, det finns pengar att tjäna. Men till syvende och sist är det tyvärr politikerna som alltid är bromsklossen, men det vet vi ju om sen tidigare. Okej, jättekul Öystein att vi har med en liten lunchklubb. Vi lägger upp det här så fort som möjligt. Och säger tusen tack till publiken och tusen tack igen Öystein. Så hörs vi i rutan igen. Ja, det gör vi. Ha det gott. Tack och allihopa.